Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Vi Jyrki, inte han pispar nu, men där får man ett bra läge. Mål! Oskarshamn tar ledningen. Och Kristensen, Löfstedt, Pispanen, och så går en diagonal, snyggspelmål! 2-0 till gästerna. Bogren och sån här, och det är mål! Paulsen sist på pucken. Friläge nu, Aleardi. Han fri genom mot Källgren. Är det mål? Aleardi reducerar. Widerström drar direkt, och det är mål! Kauppila. Är det mål? Reducerat. Vi ser om man får till det här mål. Här blir upp ett mål. Där har vi 5-2. Se Lång, Dyk, Oskarsson. Och mål. Sebastian Dyk reducerar.